Hej och Hej alla, välkomna, välkommen till en ny hej! video! Ja, exakt, ja. Jag kunde köra på timer eller vad det var du sa. Ja, vi ska sätta på timer så det inte blir lika långt som de två andra. Yep. För att det blir 25 minuter så jäkla lång tid att lägga upp. Ja. Jag har fått jäkla mycket visningar. Jag har fått 7 visningar på den. Det är inte mycket. Jo, det är mycket för mig. Det är jättemycket för mig faktiskt. Jag vill bara tacka. Har du ens taggat dina videos, Jack? Vad menar du med tagga? Nej, jag vet inte vad du snackar om. Men jag får väl tagga den här videon då. Alex, nu ska vi köra lite Minecraft, och vi tänker gå in i den här bilden avsnittet utforska. Ja. Förra avsnittet tittade vi Diamond, kör på upload där videon. Om ni inte har sett det så... Imorgon ska vi lana. Så... Ja. Jag vet inte om vi kommer göra en video då, men vi kommer redigera lite. Vi kanske kommer redigera lite, det är inte säkert. Den här videon kommer nog komma upp antingen imorgon eller dagen efter. Ja. Så, ja. Vi måste fixa sand till fönster så det ser inte klokt ut. Ja, vi måste ha fönster. Jag kan bara syns också. Jag körde här. Enchantment table. Vad, du gjorde sånt inte? Du bara gör bookshelves. Ja, du såg ner det. Här ner här. Ja, vi ska se om du kan hitta det. Jag körde lite av cam. Jag hittade också en bibostad längre bort. Men jag skulle... Vem igen? För jag dog 2 gånger när vi klippade bort för att jag skulle gå och äta typ någon timme eller något. Jag menar, varför är det så mörkt här? Nej, jag var borta i 20 minuter, inte ens Jack, du är mobb, kommer spånas här. Alex, vart ska du? Jag vet inte. Alltså, kan du se att du hittar den? Det är kolsvart här var det, kan du spåra en mobb? Och här har vi det. Så kan vi ha bokhyllor någon gång. Ja, vi ska göra bokhyllor. Jag behöver bara trä, för jag har inte ett skit. Vi har typ inget trä alls. Alex! Jag är typ en... Jag kör en stack trä. Vi måste ju göra det vi sa att vi skulle göra. Vi ska utforska Nether. Men jag behöver järnsvärd och järnbit. Kanske jag kör en järnbit. Vi har inte ens armor, Jack. Vi behöver armor. Nej, men vi behöver inte armor. Vill du vara i hand? Vad gör du? Oh my god, Alex! Det bästa skiten! Nej, det här är asbra! Det är kister allting här! Ja, men vi behöver ju dem där ändå. Jag glömde sitta på sköld, sådär. Var beredd, ha sköld! Okej, jag dör en. Det är vi behöver göra facklor! Help me, I'm dying. Jag dör inte, vi har inte så mycket med vatten med, så man kan ändå tända vatten. Nej, jag vet, men det får man ju såhär ha. Det är typ för varmt idag. Åh, Jack! Jack, vi måste lägga facklor här. Ja, men vi vill ju att de ska spåna. Varför vill vi det? Vänta, vi lägger facklor där för nu. Ja, men vi vill ju ha deras blaze rods. Just det. Vi kanske borde ta lite blocks här. Vi visar vart vi här hittat. Vi gör såhär Adam och Eva eller var det inte de som gjorde såhär med godis typ? Ja, jag vet inte. Ja. Akta om din gast. Din gast här då. Vi är jättelucky på den här världen alltså Alex. Fan vad lucky. Ja. Det är sjuka, jag kan aldrig hitta kistor i sådana här fortresses. Det är en facklor. Där borta är en gast, för han ser inte oss för en lång bort. Åh, jag missade någon noob i Minecraft och sen... Åh, akta Alex, akta, det finns en wither här. Eller wither skulle jag va? Jag svär, om vi får ett wither... Här, en wither av killen är borta. Då, alltså, ja. Vi är de luckigaste... Då är vi superlucky. Jag har inte velat trada dem mot en diamond. Nej, ja, men det gör inget. Ändå, det är typ, man behöver typ såhär looting och allting på det. Det är asvårt jag för. Va, hur kom så många widdersklitt här? Akta Alex, du får ju ta skölden! Ja. Du kommer dö nu. Ät någonting, ät. Jag kan inte äta menyn nu. Jaha, men du dör inte. Okay. Ja, bra. Det. Om du blir, för den där, nu blir det så här. Eller skuldjur. Var det där till någon typ av gott djur? Alltså jag får aldrig blaze rods.
Det är bra att det varit lite eld här ändå för... Ja, kommer det bli ljust. Åh, jävlar! Åh, du ska... Satan, jag är 1,5 upp i Alex! Jag är 1,5 upp i Alex! Eller vad ska jag eld? Fan, vad två! Åh, det går ju... Det går bra för sig neder. Här dog vi. Här är det. Aj, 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 aj. Asså, åh, min sköld. Åh, det är kvar. Alla mina... Åh, jag förlorar skitmycket levlar. Åh, jag... Okej. Helvete. Och så dör jag igen, jag kommer dö, Alex! Om inte jag hade gjort så, då hade jag inte rätt kämpat dig. Jag har 1 HP, alltså vi skulle... Oh my gosh. Okej. Asså, vilket... Asså, jag är inte smart, men vi har bara 2 sådana här bär kvar, jag... Jag måste ligga facklor runt här, de är bara open. Yes, I'm fucking... Ja, gör det då, jag har inga facklor! Jag har inga facklor heller! Jag måste lägga facklor runt! Okej, okay. Jag måste göra min facklor! Hej! Wow, var kommer de ifrån? Spånar. Så jag har bytt runt, nu kan inte spånas. De är inte, de spånas ju visst! Hur kan de spånas? Men de spånar, okej, literally vi alltså, vi antingen... Kan du ta med kött och sånt här? Jag sa inne, kötten och mat nu, för jag åt typ bara för att tappa sig. Men skojar du, jag har typ 2 stackar bara. Va? Har du? Åh, min loot! Jag typ... Ja. Eller i alla fall 1,5 stackar. Wow! Åh, Jack! Jag fick en glödsten stopp. Jag fick 2 sådana, vet du vad vi behöver till mig? Åh, jag är så låg med helt. Aj, åh, fuck. Jag blir dubbelteamad av det, inget kul. Jag kommer hit. Åh, jag är 1,5 HP, här, ta de här. Som i Fornes, när man blir dubbelteamad, bara, det är kul. Aj, jag är 1,5 HP. Jag har en till spawn nu. Vad var då? Jag vet inte, jag tror att det är en till spawn nu. Aj, åh, åh. Alltså jag dör i... Okej, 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 Alex, Alex. Ta mina grejer, och så kommer du tillbaka. Vi har inte plats. Okej, okej. Okej, men jag kommer att hämta mina grejer då. Okej, okay, jag så utforskar vi här i världen. Det är bara äpplen och din äbbekats kvar. Okej, okay, jag kommer att ta dem. Du tog typ mycket av dina grejer. Och du tog inte blaze rodsna. Det viktigaste. Ja, vad, hur är det inte ens så sjukt här? Jack! Det är då vi behöver någon typ av armor för här. Alex, ah! Gör ni det? Alex, kom nu. Jag bygger trä! Kom nu. Varför stoppar jag här? Vad händer? Jag dog av en tind, det var ingen way, det skrattade nåt. Det var du, var det du som dör? Jag bara, vad är det här för nåt, den jävla spökhimmaren? Okej, Alex, kom nu då, ta alla grejer så drar vi tillbaka nu. Kom nu, kom nu. Möter mig grejer! Oh, fuck. Jag har inte mina grejer. Jag menar grejer. Jag bara, det var ju... Kör nu, vi kvitt! Nej, jag är död, jag är 1,5 upp, jag! Vi kvitt, jag kvitt, kvitt! Okej, okej, okej! Vi bara gör värre på oss och försöker döda oss själva! Okej, Alex, får jag mina grejer? Jag har inte snart bärde äpplen! Nej, men min svärd, min sköld! Bär, du har inte bärt... Du har oj, nu sitter jag på videon och... Här, här, nej det var min, jag kan vara, sen, jag är ledsen att säga det men det här var tyvärr, ja vi går och lägger oss nu. Jag minns inte, okej, jag tyckte att min inte var trasig. Jag också med min visst är grön, titta trasigt, jag gillar trasiga visst, vem ska vara?
Ta mig binda här. Vi, åh, oh, åh, oh, okej, okay, ja. Okej, jag har två jämpe kanske. Okej då, nu ska vi göra, vi ska göra så här Alex. Nu, vi skiter i Nether. Ja, at least har vi gått där nu, jag tror att vi får gå den nästa år. Jag vill ha tillbaka min pickaxe. Ja, du menar trasiga? Ja, det var min. Vi måste gå ut och... Vi måste göra en... Här, jag kör uppe. Vänta, kom. Jag är inne i mat, gjorde jag. Ta en yxa, Alex, kom. Ta en yxa. Här, jag tar den här. Wow. Ja, kom nu. Men har du en järn yxa? Okej då. Till. En av oss får stå här uppe och hugga trä. En av oss får vara där nere och hugga järn eller diamanter och skit. Okej, okay. Jag kommer hugga trä. Okej då. Du läskar att det kan vara... Tänk om en creeper gömmer sig. Jag får ha alla mina levlar. Jag har inte sen en liten bebis XP. Ja. Där hittar jag grottan. Okej, okay, jag är uppe i typ en berg med snö och sånt där, typ äventyr som en jävla typ stark man. Men du vet, det går för långt bort, du måste komma ihåg vägen för vi har inga kartor jag... nu Alex. Nej, just. Hej lama! Ja, nu är jag på 12 nivån i alla fall. I found a llama from Fortnite in Minecraft. I found iron. Jag kan se mitt hus från berget ändå. Varför är skogsbrand där borta? Kalifornien. Det var en skogsbrand i skogen. Varför är det? Jag heter guld. Jag kan inte... Varför är skogsbrand här borta? Jag går dit. Va? Jävlar, så som i gamla tiden var så här. Det var bara grönt. Är det var bara plus i lavafall och vattenfall. Åh, här får man sånt där gratis. Om du har vatten i styrka på så var lava då. Kan man få upp shit igen. Jag kanske kan hitta diamonds, jag är lite faktiskt. Jo, det är lava här, men hur kan jag brinna den hit bort till alla träd är typ botten nästan? Åh nej! Vad? Dog det lava? Ja. Hade du dina diamonds? Nej, jag hittade inget diamond eller något sånt där, men Och du har lagt diamond så när vi hittar sist i kistan. Ja, jag har gjort det. Ja, smart. Men kolla. Det var såhär, jag glömde att huka. Och jag skulle såhär blocka igen lava. Ja. Och sen när det var aslite kvar, då ramlade jag ner i det. Oh my gosh. Och så hade jag ingen hunger kvar, så jag... Jack, det är typ en stor skogsbrand här. Det håller på att försvinna. Det är bara trä som håller på att brinna nu. Men man kan se att det är massa trä som har brunnit upp nästan och sånt där. Vissa, alltså det är jättekonstigt. Fast det är lava här. Ja. Ja. Beautiful. Åh, jag trodde det var diamant! Vad var det, lapis? Nej, det var en emerald. Emerald? Ja. In the future. In the future. Och så här kommer vi klippa bort. För jag går upp nu och det blir inget tillbaka. Då är det väl så någonting att gå upp. Ja, men vet du hur högt upp det är? Jag är inte snart. Jag bara går runt här och äventyrar. Jag hittar kola saker på en stor berg. Och jag har gått aslångt bort och sånt där. Typ har svensk små svinnor och sånt där. Sen bara hela tiden, Jack, då har jag gått upp på det där berget. Ser du här, Jack? Där berget. Allt kol också. Ja, du, jag frågar inte. Jag tänkte hela tiden när det gått aslångt och svängt massa svinn och sånt. Så bara jag gick upp ett stort berg. Då bara upptäckte jag att det var det där berget. Så jag var jättenära. Kan jag vara typ såhär? Jag kan ge dig lite. Men ge mig allting, ge mig allt kola. Okej, kör. Det är denna kol. Alex is rich. Witch with M. Alex, kan jag få lite trä? Inte mycket, kanske typ 20. Ja. Två stockar kanske. Nej, ge mig 10 stockar. Trä. Behöver du brunt eller vanligt trä? Nej, men bara ge mig, ge mig typ så här. Ja, mer. Ge mig jättemycket sånt här skit, tycker jag. Okej,
Okej, här har du brunt. Mina alla med bruna. Alltså, ja, men jag tror det räcker. Jag tror... Behöver du göra för bakhyllor? Jag ska se. Hur mycket tid är kvar på timer? Ja, jag behöver böckerna. Varför? Jävla idiot. Alltså, vi måste få inget glas. Vad använder man just det här? Jag behöver mer trä, Alex. Okay. Fyra trä. Ja, jag ger av småna bara. Jag är ändå småna, så liksom. Too rich. Så, fyra bokhyllor. Ska vi sova? Ja, vänta, jag ska vänta. Okej, I see you. Då, en sekund, det är det första. Epic content. Då sover vi, Alex sov. Time to sleep. Boom. Five minutes left of the clock. Oh, we're gonna die. No, it's fine. Nu går jag ner i grottorna igen. Jag kan långt kvar på timern. Jag kan kolla. Är det en creeper under träd? Det är 8 sekunder. Åh! Då får vi får gå upp och avsluta videon nu då. Ja, det var en creeper bort. Jag kan döra den någon gång. Men ärligt så... Japp. Jävligt. 13.37 är klockan. 13.37. Direkt nu skulle jag säga 13.37. Jävlar. Vänta, sa du så förut? Nej, jag bara märkte den nu när den var 13.37. Ja. Kom Alex, vi får ett outro. Så, ja, hej då alla, ses i nästa video, och ja, det gör vi. Så får ni likea, prenumerera och vad ni vill och kommentera på videoidéer och sånt.